Vi kommer att skifta lite fokus nu på det här mötet. Och meningen är att vi ska landa den här diskussionen där ni egentligen då mer påtagligt ska gå in och säga okej, vad är det för något vi behöver göra för att komma framåt för att verkligen nå de här lösningarna vi pratar om nu då. Men innan det så har vi två små punkter. Ena punkten handlar om, frågan var lite uppe här, användarna då. Är det någon som har pratat om användarna? Vad vill användarna egentligen ha för någonting? Så därför tänkte vi att vi skulle bidra med den marknadsundersökningen. Så vi har gjort en sådan som vi presenterar här idag. Och ni har fått den ut. Den finns här och kvittera ut och den finns också ladda ner. Så att egentligen kan ni läsa själva, men jag vill ändå bara lyfta några saker i den som en liten appetizer då. Att vi har vänt oss till 1000 personer i webbpaneler. Det är olika webbpaneler som samlas under något som heter Riket och det är tydligen så man gör undersökningar nu för tiden. Man har frågat om ifall de har konton, har de inte konton, ja då har de inte varit med. Så att i stort sett kan man säga att de man har exkluderat är icke-användare, de finns inte med överhuvudtaget och väldigt ringa användare. Men annars så ska det här vara tämligen representativt för internetanvändare. Eftersom det var .se som gjorde det här så frågade vi också .se Direkts egna kunder och fick svar av dem. Och vi tyckte det bara var intressant att jämföra de två grupperna. Och vad säger den här för något då? Om man först bara frågar lite om hur skulle ni vilja själva se på era färdigheter. Är ni dataproffs eller inte? Så okej, vi får lite uppfattning om att ja, det här ska vara tämligen representativt. Det är liksom inte de värsta dataproffsen vi pratar om utan det är vanliga internetanvändare. Tittar vi på SE Direkts kunder så ser vi att det som skiljer dem det är faktiskt att de är, alltså domännamnsinnehavare, de är mer dataproffs än de här i Riket. Så därför så tror jag egentligen att det intressanta är att se på Riket, den stora undersökningen. Och därför tog jag bort i den här presentationen SE Direkts svar från SE Direkts kunder. Den här frågan, på många ställen använder konton, den är ju intressant. Och det man egentligen skulle vilja veta också, vad är trenden? Är det som så att det blir mer och mer konton? Men eftersom det var första gången vi frågade så fick vi nöja oss med det här svaret. Det kan man ju alltid ifrågasätta. Ja, man vet ju själv hur många konton man förmodligen glömt bort man överhuvudtaget tar. Utan det är väl ett konton som man på något sätt tror sig ha i alla fall. Så relativt många konton. 2 av 3 har i alla fall mer än 10 stycken konton. Och om man frågar dagens lösning där du har användarnamn, lösenord, du skriver in de här. Känns det bra? Ja, säger många. Det är säkerhet och sånt. Ja. Nej, men det är väl ganska säkert, säger folk. Man kan fråga, är man lite aningslös som användare? Det är som så att man kanske inte inser sådana faror att om någon av de här ställen blir hackade så har det förmodligen röjt lösenord för många andra ställen. Ja, det är inte sånt som håller folk vakna på nätterna. Det är väl i alla fall en slutsats jag drar av det här. Den här frågan är nästan oförskämd att fråga då, men den är ju frestande fråga. Har du samma användarord och ID på flera ställen? Ja visst, säger många. Okej, man jobbar med ett par olika. Har du alltid olika användarnamn och password? Ja, då pratar vi om en väldigt liten andel som jobbar på det sättet. Så att risken alltså med dagens lösningar säkerhetsmässigt kan man väl då tycka är uppenbart. Men många verkar inte lida av det. Och det kan ju då bero på att om man frågar, har det faktiskt hänt någonting? Så säger då merparten, stora merparten, nej jag har faktiskt inte haft något problem. Å andra sidan kan man då säga att nästan 20% har drabbats någon gång. Det är ganska många trots allt. Och om man frågar de här nästan 20% som har drabbats, vad har varit konsekvensen för dig av det som hände? Så är det relativt många som säger att det var faktiskt inga större problem med det där kontot. Men en del säger att ja, det var problem. Och börjar man läsa kommentarerna som står, vad är det för typ av skador som har drabbats av? Så är det väl påfallande tycker jag i kommentaren att det är mycket att Gmail-kontot har blivit hackat, att Twitter har blivit hackat. Det vill säga att det finns någon slags ekonomiskt intresse att skicka ut spam på olika människors konton. Att de som hackar kanske inte sett
vinsten i att hacka mitt SAS Eurobonuskonto än så länge. Men där verkar man se en trend att där finns så ett ekonomiskt incitament. Men sen är det naturligtvis mycket i bekantskapskretsen, eller nära kretsen, kanske inte vänkretsen, men i alla fall nära krets runt folk som ställer till trassel för en naturligtvis. Så att kanske att det inte gör tillräckligt ont ännu, det hela. Men om man ändå lyfter fram och säger att okej, det skulle finnas en sån här lösning, alltså det gör det lätt för dig, du kan på ett säkert sätt logga in på flera ställen, du har helt enkelt en federationslösning eller ett par stycken som löser det här åt dig, fast federationslösning är lite synd att säga. Skulle det vara intressant med en sån här lösning? Ja, absolut, säger ju väldigt många då. Så skulle man vara leverantör av en federationslösning, eller leverantör är man inte, men skulle man vara intressant att tillhandahålla en federationslösning som faktiskt gör det lättare för användarna, så är det nog, så har man stöd där ute hos användarna. Säkrare, användarna förutsätter att det är säkert. Användarna förutsätter att dagens lösning är säkert. Och är man då en service provider, så kan man ju titta på de här siffrorna. Har du lämnat en e-tjänsteleverantörs webbplats för att undvika att skapa ytterligare användarkonto på nätet? Vi ser ju less på att skapa konton överallt. Jag tycker det är jobbigt det här. Ja, säger påfallande många, va? Så att man förlorar affärer. Man kan se att det finns en tillväxtpotential i att faktiskt tillhandahålla enklare lösningar som gör att folk ids. Faktiskt att logga in, och det var en motsvarande fråga. Har du avbrutit ett köp på grund av att du måste börja identifiera och sånt? Vilken eller vilka skulle du vilja säga är det främsta orsakerna till att undvika att skaffa ett nytt användarkonto på internet? Det är en okänd sajt som jag inte litar på. Högt upp, alltså små sajter, små aktörer vinner nog väldigt mycket på att hamna under en sån här e-federationslösning där någon annan kan hjälpa till med de här sakerna. De stora varumärkena kanske inte har samma problematik. Vill inte ha fler användare, ID och lösenord. Vill inte lämna mina personuppgifter. Ja, det här med personlig integritet är ju en viktig aspekt som vi kanske inte har tagit upp så mycket. Där tycker väl olika användare olika mycket, men just den här situationen att man idag måste ange totalt irrelevanta uppgifter när man ska köpa saker eller på något sätt skaffa ett konto. Kan man också se som en möjlighet här då. Rädd att mina personuppgifter ska missbrukas. Känns inte säkert, rädd att någon ska hacka kontot. Det är krångligt och så vidare. Så att ni får läsa det här lugn och ro. Det finns många andra intressanta aspekter. Man analyserar här olika åldersgrupper. Då ser man att äldre verkar inte ha samma problem med att hantera kontouppgifterna. Och varför då? Ja, för att de riktigt äldre, de skriver upp det på papper och sätter in i en perm. De kommer fortfarande ihåg hur man hanterar permar. Yngre, ja, de verkar inte bry sig. Så de som har problemet, ja, det är folk i min ålder som där med minnet börjar bli lite svårt. Eller på att säga. Där ser man folk mellan 40-50. Där tycker man att det är problem att hantera, så att säga, många konton. Så att det är många sådana här små godsaker man kan läsa ut i rapporten. Mina slutsatser av det här, det är att det är lite slående att det är inte säkerhet som driver här, utan det är enkelhet som driver här. Om man nu ska försöka få ut och sprida den här typen av lösningar, så är det just att påtala nyttan för användarna, det är att det är enklare. Alltså inte för alla, men den stora mängden. Och att användarna kan tyckas vara lite godtrogna och ta säkerhet för givet. Och jag tycker också det här med tjänsteleverantörer, att det är faktiskt bra för affären, även om man nu kanske inte är en e-handlare, utan man vill ha kunder, man kan vara en kommunal verksamhet, så är det här faktiskt en möjlighet för att öka användningen av sina tjänster på nätet. Så detta säger undersökningen, och det var en liten aptitretare just för att få fram användarsidan här, så att vi inte glömmer bort den. Vi har en fråga.
Ja, jag undrar, det vore intressant att veta hur många sidor som folk besöker som är från Sverige och hur många är i utlandet. Mm. För det här fördrivningslösningar kommer att fungera först i Sverige. Och är det stor antal utländska bolag eller tjänstleverantörer, då är det lite precis, missad precis. Chans. Precis. Jag håller med, jag har inget svar tyvärr. Men jag kan väl tycka, eftersom står jag här som tyckande, inte som moderator längre, då kan jag väl tycka just där att tittar vi på federationer så kanske när man pratar svensk e-legitimation att ja, men internet är ett gränslöst nät. Och tjänster i den, när man är privat är nödvändigtvis inte knutna nationellt. Varken om jag är service provider mot en privat marknad eller som privat konsument. Absolut. Okej, så läs den med nöje och behållning.